Ja, här nere ser ni hela flocken av hungriga rådjur som är här och käkar. Käkat 1,3 ton i år. Snart. Så, nu får de åka och ta och vila upp sig. 100 meter bort så får vi ut med hundarna en liten sväng. Så kan det vara. Då ska vi lägga på en 40 kilo till åt dem nu så de kan gnaga ikväll också. Sådär.